Jag ska nu gå igenom resten av de här repetitionsuppgifterna. Och här ska man alltså beräkna integralen ifrån 1 till 5 på funktionen f av x dx. Och f av x har alltså grafen som visas i figuren här. Och då så ska vi tolka det här. Okej, vi ska beräkna arean, eller integralen då. Det är area, men arean kan då även vara negativt tecken på den. Då ska vi först ha den här. Den här triangelarean. Och den första då här, den har basen en halv. Och sen har den höjden 1. Sen nästa bit här, den kommer då ha basen 1,5 eller 3 halva och höjden 3. Men den här kommer ha negativt tecken eftersom den ligger under x-axeln. Sen om man tittar på den här och den där. De tar ut varandra för de är lika stora men de ligger på olika sidor x-axeln. Och sen har vi den här rektangelarean med basen 1 och höjden 3. Så att när vi räknar ut den här då, så får vi då först den första rektangelarean. Den första rektangelarean här, förlåt, triangelarean, den har ju basen en halv, den har höjden 1 och sen delar vi på 2 för en triangel. Sen nästa, då hade vi höjden 3 halva, basen 3 halva och höjden 3 och sen delar vi på 2. Och sen den sista var en rektangel. Och de här kunde vi bortse ifrån för de här tar ut varandra, de ligger på olika sidor x-axeln. Och räknar vi ut det här, okej, det här blir ju en fjärdedel, det här blir 9 fjärdedelar och sen lägger vi på 3 och då blir det alltså minus 8 fjärdedelar plus 3 och det är minus 2 plus 3 som är 1. Vi ska titta på nästa uppgift och då ska vi beräkna integralen ifrån minus 2 till 2 fx dx och då vet vi att integralen ifrån minus 1 till 2 fx dx den är 4 och integralen ifrån minus 2 till minus 1 fx dx är 1. Så man kan se det som att man har en total area härifrån och dit och den delar vi upp i 2 stycken areor, först den här och sen den här. Så att den här integralen ifrån minus 2 till 2 fx dx den är alltså då integralen ifrån minus 2 till 1 fx dx plus integralen ifrån minus 1 till 2 fx dx. Om vi lägger ihop de här två, ja, då får vi att det blir lika med 5. Så ska vi kolla på en tillämpningsuppgift. Och då så står det så här. Vi har en linjär kraft verkar resulterande på ett föremål. Alltså det är den som får föremålet att förflytta sig, den här kraften. Då föremålet förflyttas 5 meter utförs arbetet 100 joule. Och då föremålet flyttas 10 meter utförs arbetet 400 joule. Bestäm kraften. Och i en sån här så ska man alltid kolla på vad är det man vet och vad är det man ska reda på. Om vi först kollar på vad vi vet. Okej, då vet vi att ska vi se så att det kommer ur i bild det här också då. Så. Så. Någonting så. Då visste vi att så ska vi se. Då visste vi att vi ser lite längre dit då. Så. Då visste vi att förflyttning 5 meter. Och då har vi arbete. Är 100 joule. Förflyttning 10 meter. Arbete är 400 joule.
Vad vet vi då då? Jo, och sen vet vi att kraften F är linjär. Och då så sökt F. Och om vi kollar då på samband. Ja, då har vi ju sambandet om F är kraften och X är sträckan, så är arbetet W. Arbetet är integralen. Och skriver man bara så här, då får man ha allmänt då ifrån 0 till x. Och sen har man fx dx. Så om vi går då ifrån arbetet ifrån 5, mellan 5 och 0. Så det här integralen ifrån 0 till 5. Och sen hade vi fx dx. F är linjär. Och då så blir det att f är ax plus b, kan vi anta. Och då så kommer vi att få att arbetet ifrån mellan 5 och 0, det kommer att bli integralen med ax plus b dx. Och då så tar vi primitiv ax kvadrat halva plus bx 5, 0. Och då sätter vi in 5. Då får vi a gånger 5 i kvadrat halva plus 5b. Och det här skulle bli 100. Det visste vi. Det var givet att det här är 100. Så då har vi fått den första ekvationen, ekvation 1. Sen visste vi att om vi går ifrån mellan 10 och 0, då kommer vi att få integralen 0 till 10. Och då har vi ax plus b dx. Och det här skulle ju bli 400. Så primitiv funktion är ax kvadrat halva plus bx mellan 10 och 0. Och då sätter vi in 10, då får vi a gånger 10 upphöjt till 2 halva plus 10b. Så. Och det här skulle vara 400. Då har vi två ekvationer här. Då har vi den här då. Den blir a gånger 25 genom 2. 25 a halva plus 5b är 100. Och här har vi 10 i kvadrat är 100 delat på 2 är 50. 50a plus 10b är lika med 400. Om vi multiplicerar den här med minus 2 i båda led. Och sen tar vi gånger minus 2. Då kommer vi att få minus 25a plus minus 10b. Alltså vi tar den gånger 2. Är lika med minus 200. Här får vi 50a plus 10b. Är lika med 400. Lägger vi ihop de här sen. Ja, det som händer då, det är att vi får 25a är lika med 200. Och delar vi sen 200 på 25, då får vi att a är lika med 8. Och då så ska vi se. Då ska vi räkna ut b. Bestäm b. Då kan vi sätta in att a som 8 i någon av de här
Och 25A är 200. A var lika med 8. Sätter vi in 8 som A i 2, då får vi den här blir 400 plus 10B är 400. Och då ser vi att B blir 0. Så våran kraft blir 8x helt enkelt. Och den är ju lite svårare den här uppgiften då. Då ska vi se, kolla på nästa uppgift. Då har vi den här. Vi ska bestämma värdet av a så att den här integralen då ifrån 1 till a är minus en halv. Och då så ska vi så. Det var uppgift 16. Vi ska bestämma värdet av a så att den här integralen är från 1 till a. 1 genom x gånger roten ur x är lika med minus en halv. Dx ska också stå. Så, då kollar vi på den då. Okej, det här blir ju mer en räkneuppgift. Så att då ska vi helt enkelt ta fram primitiv funktion här och sätta in de här gränserna. Så det vi ska göra det är att använda den här. Att ta en integral från a till b fx dx. Då är det alltså, jag tar primitiva funktionen och sätter in gränserna här helt enkelt. Så då börjar jag här. 1a, 1 genom x gånger roten ur x dx. Men för att få primitiv funktion till den här så behöver jag skriva om den lite. Och då gör jag så här att x roten ur x, det är x upp till en halv dx och då får vi 1a 1 genom x och x är ju x upp till 1 1 plus en halv, det är 3 halva dx och så har vi då kommer vi att kan vi skriva om det här med negativ exponent så att vi får x upphöjt till minus 3 halva dx. Och då får vi x och sen lägger vi på en halv där. Förlåt, lägger på 1 när vi tar primitiv funktion så då får vi upphöjt till minus en halv genom minus en halv. Så. Och sen har vi a och 1. Och sen så kollar vi då, okej, då har vi x upphöjt till minus en halv. Ja, det är samma sak som 1 delat på x upphöjt till en halv. Och delar vi någonting på minus en halv, då får vi minus 2. Och 1. Och det här, det betyder ju roten ur x, x upphöjt till en halv. Så att då får vi minus 2 genom roten ur x, a 1. Och då så kallar vi sen då på sätter vi först in a, då får vi minus 2 genom roten ur a, minus minus 2 genom roten ur 1. Då får vi minus 2 genom roten ur a plus 2 och roten ur 1, det är ju 1. Så. Och det här det skulle vara lika med minus en halv, här hade vi där uppe. Så då så kan vi tvåan, den kan vi skicka över dit. Så att vi får minus 2 genom roten ur a är lika med minus 2 minus en halv. Och har jag minus 2 minus en halv, det är minus 2,5 eller minus 5 halva. Och sen har jag ju, här kan jag ju ändra tecken på båda då. Så att jag får 2 genom roten ur a är lika med 5 halva. Men sen kan jag ju vända upp och ner på de här så att jag får roten ur a genom 2 är lika med 2 genom 5. Multiplicera upp tvåan så jag får roten ur a är lika med 4 genom 5. Och sen så tar jag båda de här i kvadrat. Så jag får 4 femtedelar i kvadrat, alltså 16 genom 25.
Så svar då, A är 16 genom 25. Så den här var mer en ren räkneuppgift. Ska vi kolla på 17. Då ska vi bestämma, där har vi en primitiv funktion. Och vi ska bestämma den här integralen från minus 2 till 5 av f av x, lilla f av x. Men i figuren ser vi stora f av x, så den måste vi notera. Då kollar vi här då. Då har vi uppgift 17. Om vi först då använder den här satsen för integraler, ja, den sa ju så här att har jag integralen ifrån a till b fx dx, då är det primitiv funktion instoppat b minus a instoppat i primitiva funktionen. Så i det här fallet så kollar vi på den här, då är vårat b 5 och vårat a är minus 2. Då blir det här f av 5 minus f av minus 2. Så det vi ska göra nu, det är att bestämma f av 5 och f av minus 2. Så. Använd figuren. Så f av 5 och sen f av minus 2. Och när vi har gjort det, då är det bara att räkna ut det här helt enkelt. Om vi kollar på minus 2, då ser vi att vi har värdet minus 1. Tittar vi på 5 på x, 1, 2, 3, 4, 5. Då ser vi att vi har minus 2. Så att den här integralen minus 2 till 5, fx dx, f av 5 minus f av minus 2. Då kommer den att bli... skriva upp här också, det var f av minus 2, det var minus 1, och f av 5, det var minus 2. Så då får jag minus 2 minus minus 1, då blir det minus 1 totalt. Så svar minus 2, 5, fx, dx. Den är då minus 1. Så. Då är det bara en uppgift kvar. Och det är en uppgift som har varit på ett gammalt nationellt prov. Jag tror att det är 2005 i matte D som den här uppgiften var. Då ska vi se. Där har vi den. Då har vi en parabel och en rektangel i ett koordinatsystem. Och det skuggade området som är begränsat, och det skuggade området, det här blå eller grå, det är begränsat av parabeln och x-axeln. Parabeln kan beskrivas med funktionen y lika med b minus a x kvadrat där a och b positiva tal. Bestäm förhållandet mellan rektangens area och parabelns area. Så att här kan man först då rita av den här figuren som vi har här då i uppgiften. Så, vad vet vi då? Den här. Det vi vet, det är ju att den här parabeln är y lika med b minus ax kvadrat. Då vet vi att här, den här sträckan här är b hög. För att den skärning med y-axeln, det är 0b här. Men för att beräkna den här skuggade arean, vi kallar den för ap för parabelns area. Då behöver vi skärningen här. Vi behöver x-värdet där och där. Och AR kallar vi för rektangens area.
Så det vi behöver göra här det är att beräkna var parabeln skär x-axeln. Och då tittar vi först på, okej, vi har y är lika med b minus ax i kvadrat. Och här ska vi alltså sätta y lika med 0. Så att då ska vi sätta in att b minus ax kvadrat är 0. Och lösa den här ekvationen då. Och då har vi att b är lika med ax i kvadrat. Och då får vi att x i kvadrat är b delat på a. Och sen får vi att x är plus minus roten ur b genom a. Så att då vet vi att den här punkten här är x lika med roten ur b delat på a. Och här så är x lika med minus roten ur b delat på a. Och då så ska vi göra så här att vi ska beräkna. Nu kan vi räkna både parabelns area och rektangelns area. Om vi kollar på rektangelns area. Hur ser den ut då? Ja, det är basen gånger höjden. Och våran bas här, ja, den här sträckan är roten ur b genom a. Och den här sträckan är också lika lång. Så att arean på rektangeln blir 2 gånger roten ur b delat på a gånger b. För höjden är b. Sen ska vi titta på parabelns area då. Och den får vi om vi tar integralen ifrån, börjar här och integrera, minus roten ur b genom a och slutar där då. Men den här är ju helt symmetrisk så vi kan räkna den här delen och ta den gånger 2. Så att det här blir 2 gånger 0 börjar vi på, sen slutar vi på roten ur b genom a. Våran funktion är b minus ax kvadrat dx. Så får vi parabelns area. Och då tar vi primitiv funktion här då. B blir bx. X kvadrat blir x upphöjt i 3 genom 3. Och sen får vi b delat på a 0. Och då får vi 2. Och sen så sätter vi in roten ur b genom a. Då får vi b gånger roten ur b delat på a. Minus a gånger roten ur b delat på a upphöjt i 3. Och sen det delat på 3. Så. Och då så kollar vi här. Okej. 2 gånger b gånger roten ur b genom a. Minus a gånger. Om vi har roten ur b genom a uppe till 3. Då har vi roten ur b genom a gånger roten ur b genom a i kvadrat. Och sen ska det vara delat på 3. Och sen så har vi, om vi bryter ut här, om vi bryter ut, bryter ut roten ur b genom a här, då får vi 2 roten ur b genom a, sen får vi b minus, och sen har vi a gånger, och här när vi har roten ur b genom a upphöjt till 2, då blir det b delat på a. Och sen var det här delat på 3. Så vi har kvar en 3 här. Nu kan vi bryta ut ett a, tar ut varandra, och då kan vi bryta ut ett b. Då får vi 2 gånger roten ur b delat på a gånger b 1 minus en tredjedel. Och då får vi alltså 2 gånger roten ur b delat på a gånger b gånger 2 tredjedelar. Så. Vad skulle vi ha reda på nu då? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Och det vi skulle ha reda på det var förhållandet mellan rektangelns area och parabelns area. Så då tar vi rektangelarean. Rektangelarean genom parabelarean.
Och då tittar vi rektangelarean, den var så mycket som, den hade vi här. Den var 2 gånger roten ur b delat på a och b. Parabelarean, den var 2 gånger roten ur b genom a gånger b gånger 2 tredjedelar. Och då kan vi ta bort, stryka här för korta, och då får vi kvar 1 delat på 2 tredjedelar, alltså 3 halva. Så det är alltså förhållandet då mellan rektangelarean och parabelarean. Så, det var allt för den här repetitionsgången, så får jag önska lycka till på provet.